Jag har inte sett henne ikväll, men vi känner alla igen henne ifall hon kommer här. Lena Wallentheim! Tillväxtdirektören Stefan Larsson också. Hej Stefan. Tjena Håkan. MFF. Det är Sveriges blott bästa lag. Ja. Han åker på alla matcher i hela Europa. Det är helt otroligt. Ja, hej Lena. Du fick träffa statsministern häromdagen. Jajamän. Då är han. Han är väldigt trevlig och sympatisk. Har du träffat honom tidigare? Ja, det har jag faktiskt gjort. Du. Jag skulle låna böcker, för ni stoppar in honom i en bokbuss. Vi tänkte bara så här att när han ändå är här i Hässleholm, ja, så passar vi på att visa all fantastisk verksamhet vi har. Ja, förstås. Mm. Och så är den ju röd också. Ja, ni tror ju inte hitta på biblioteket att du kan bli stökig av att han är. Ja, det är klart. Ja. Så har ni en liten fuss av det här nu och blir det inspiration till dig och dina parti. Kompisar när ni har haft statsministern på besök. Ja, men det är väl klart att som parti på ett lokalt nivå att få besök av ministrar och i det här fallet statsministern. Mm. Det gör ju att man tycker att det är klart att det är en extra skjuts. Mm. Och man är väl också glad att få visa upp sin kommun med tanke på de här priserna vi får ibland. Så det är väl klart att det är... Ja. Snackar du fotboll med honom? Nej, det gjorde jag inte. Det ska vi göra nu. Du kan hålla den så länge så ska jag göra en liten inledning här. Ska du, ja, jag ska börja förstå. Ja, ja. Är de här? Ja. Ja. Jag kan berätta till Victor, ta nu in alla utom den personen som står först. Du ska komma in på ett speciellt sätt. Stå kvar. De släppte in minst mål av alla. De gjorde sin 8:e raka säsong i högsta serien. De tog klubbens första SM-medalj i historien genom tredjeplatsen i Åbos damallsvenska 2019. Det är stor ära och stort nöje att presentera Vittsjö GK Hässleholm! Tillsammans med Stefan Ekstrand så utsågs han till årets tränare i Sverige på fotbollsskalan för någon vecka sedan. Han och Stefan förde Vittsjö GK och Hässleholm till SM-medalj i damallsvenskan. Nu kommer han här, mina damer och herrar, Thomas Mårtensson! Elegant du är, Thomas. Tycker du det? Verkligen. Matchar våra skor för det. Ja, det gör du. Lackskor. Ja. Är den ny? Den är helt ny. Inköpt i Hyllie. Får man göra reklam för det? Ja, reklam för vad du vill. Tack. Vi ska prata lite mer, Thomas. Men nu ska jag börja lämna över ordet till Lena Wallentheim. Ja, jag kan väl inte annat än säga att det är med stor glädje jag har er här på scenen ikväll. Och vi har väl en liten motivering till den här utmärkelsen eller priset till er ikväll. Och då börjar jag så här. Det sades från ett så kallat experthåll att det kommer inte att gå. Men med själ, hjärta, tradition och en jäkla massa pannben har ni under flera år visat oss här i kommunen och nu även övriga fotbollssverige hur långt det faktiskt räcker. Och det gillar vi hässleholmare skarpt. Hässleholms kommun är mycket stolta över er insats och vill hylla er fantastiska prestation med ett särskilt bidrag på 10 000 kronor. I väntan på nästa säsong, då vi återkänner doften av gräs och hör ljudet av trummor och trumpet, så hoppas vi att det här bidraget kan fylla på med lite mer kunskap och inspiration nu under vintern. Så än en gång, stort grattis till er och till lilla silvret och till en fantastisk fotbollssäsong.
Och självklart lycka till nästa säsong. Stefan inte bara den med Stefan Larsson, Vittsjö GK, fantast. Senast jag träffade Stefan där har vi snart 50-50 låt. Jag tror jag tog 40 stycken ut och en. Ingen av oss vann. Jag köpte en. Och ni som är här på scenen, Rika Johansson, sportchef. Vinka. Rika Nilsson, sportchef naturligtvis. Rika Johansson är med på den. Madeleine Johansson, tävlingsansvarig. Vi har lagkaptenen Johanna Andersson. Vi har Nelly Persson. Och vi har Lisa Klinga. Erika Nilsson är en hektisk tid från sportchef. Ja, Håkan Nilsson. Ja. Ni har fått en typ av er redan. Ja, hittar vi då. Ja. Du märker efter den här fina framgången i år att ni blir attraktiva på marknaden? Ja, det tycker jag väl. Absolut. Mm. Nelly, vilka är de viktigaste anledningarna tycker du till framgången i år? Sammanhållningen tror jag. Ja. Eller nästan jag söker på det faktiskt. Ja. För att du, Johanna, som är lagkapten, du har varit några i klubben. Mm, jag ska börja med 12:e. Ja. Nästa år. Ja, håller du med Nelly? Vad är din anledning till att stanna så länge i klubben att du kommer att vara här? Nej, men det är just en familjär klubb och vi jobbar väldigt hårt för varandra. Vi har liksom inga storstjärnor som kan komma hit och glänsa, utan vi jobbar för varandra. Mm. Vad ser du, Madeleine, som den viktigaste anledningen till att du har gått så historiskt bra i år? Ja, det är ju sammanhållningen och att vi har varvat in, fått behålla många i truppen och värva in några nya. Ja. Och så har ni ju Sveriges bästa tränare också, så ni kan ju vilka spelare ni vill. Jajamän, perfekt! Ja, eller hur? Lisa Klinga, du är lite speciell. Du har spelat en Champions League-final. Stämmer. Mm. Står du och skulle applåd här igen. Vilket år var det med Tyresö och vilket år var det? 2014. En häftig upplevelse. Mm, absolut. Det gick som det gick med klubben, det vet vi, men alltså ja. Champions League-final fick du spela. Ja, det gjorde jag att jag kom hit. Ja, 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 precis. Det är mitt utgivning. Vi var ju faktiskt ganska nära att nå vidare till Champions League-final, men alltså spel om Champions League. Mm. Det var väl... Ett poäng. Ett poäng. Mm. Mm. När kan, vad händer nästa år? Är ni ännu närmare? Då tar vi det. Ja, Thomas Mårtensson, du vet, du brukar vilja ha delat ett ledarskap och ja, har du delat ledarskap med Stefan Ekstrand och resultatet är känt. Vad är fördelarna med att ni är två stycken? Välkommen hålla. Tack. Fördelen är att man, en ledare ser inte alla, alla har olika ingångar till olika spelare, bra att vara många ögon och delat ledarskap gör också att ingen kan komma undan av de två ledarna. Den assisterande kan jag inte säga, jag är ett huvudtränare så hade vi... Hey, han är för dålig. Ja, precis. Det går inte nu. Nej. Nej, vad härligt. Du, vad är den viktigaste uppgiften du har som ledare förutom då alltså teknik och taktik och så vidare? Känner du? Se till att folk mår bra. Mm. En bra spelare som mår bra kommer att utvecklas och därför har vi blivit experter på återvinning. Ja, hållbarhet. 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 Det stämmer ju väldigt väl vad dina spelare precis berättar om sammanhållningen och sådär. Och du har ju kommit lite i ropet nu, du håller föredrag lite överallt av tiden. Ja, det får man kul bara. Va? Ja, med dig. Han är nästa stand-up comedy, Håkan. Så när jag lägger av så ska vi turnera ihop. Ja, det kan vi göra. Nu turnerar du själv, Thomas. Det var gäst över igår, vad pratade du om? Då pratade vi med olika ledare i Skåne, hur man blir bättre som ledare och gav tips på olika övningar. Ja, kan du visa någon övning? Nej. Du... jag ska ställa en sista fråga till dig, och den är nog så viktig. Vad krävs för att ni ska kunna ta guldet i damallsvenskan?
Just nu har vi runt 5 miljoner i omsättning. De vi konkurrerar med runt topp 6 har 12 till 18 miljoner. Det gör att de har ett försprång där. Vi har andra värden som är viktiga. Men för att vi ska komma i fatt så har vi fantastiska sponsorer redan. Men jag räknar med att får man 6 miljoner eller 7 miljoner så skulle man kunna konkurrera och ta dem. Så guldet ska hem, som de säger i MFF. Thomas Mårtensson! Mina damer och herrar, Vittsjö GK Hässleholm!